Konsumtion. Tala. Berätta lite om dina shoppingvanor. Jag är inte jätteintresserad av mode och kläder, så jag handlar inte särskilt ofta. Jag tycker att det är viktigt att ha bekväma kläder som man trivs i. Så när jag hittar ett plagg som jag gillar så använder jag det mycket. Och jag köper gärna likadana plagg i olika färger. Om jag är tvungen att ha ett nytt plagg till en fest eller så letar jag länge innan jag bestämmer mig. Vad tycker du att man ska tänka på när man handlar? Jag tycker att det är viktigt att fundera på om man verkligen behöver det man köper. Jag tror att många bara handlar för att det är roligt att köpa nya kläder och handlar fastän de egentligen redan har en massa saker i garderoben. Jag tänker att vi måste tänka mer på miljön när vi handlar och bara köpa saker som vi verkligen behöver. Nu tillverkas för mycket och vi slänger alldeles för mycket. Tack och lov kan mycket skräp återvinnas så att skräpet blir till nya saker. Men jag tycker ändå att vi borde tänka mer på vad vi köper. Vad tycker du att man ska göra med saker som man inte använder längre? Det är jätteviktigt att inte bara kasta något som du har tröttnat på eller som är lite sönder. Först tycker jag att du ska se om du kan laga saken. Om det inte går så kan du lämna saken till återvinningen. Om man återvinner saker så kan materialet användas till något nytt. Vissa saker som har många material i sig är svåra att återvinna och då är det bara att kasta. Vad tycker du att man ska göra med ett plagg som man inte använder längre? Jag tycker att du ska lämna alla gamla plagg till second hand. Men om du har någon kompis som har samma storlek som du så kan du ju först fråga din kompis om hen vill ha dina kläder. Jag har en kompis som brukar ge mig sina gamla kläder och det tycker jag är jätteroligt. Det som inte passar skänker jag till second hand eller till någon annan kompis. Om kläderna inte är så hela, alltså om de är lite trasiga, så kan du ju lämna dem till återvinningscentralen. Där kan de göra nya plagg av tyget. Finns det något du tror att man handlar för mycket av? Ja, just kläder tror jag att vi handlar mycket oftare än vi behöver. Och klädtillverkningen gör stor skada på vår miljö. Så jag tycker att vi borde tänka efter lite extra när vi handlar kläder. Så vinner både vi själva och vår miljö på det. Varför tror du att vi handlar så mycket? Jag tror att vi handlar mycket för att vi har råd. Allt är väldigt billigt om man jämför med förr i tiden. Förr kostade en ny tröja mycket mer av din lön. Så då fick man spara. Man fick spara länge för att köpa nya kläder. Dessutom är det ju ganska roligt att förändra både sin garderob och sitt hem med nya saker och nya tekniska prylar.